Välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Idag gör jag någonting speciellt. Jag gör en utflykt, en lite längre sådan, i snötäckt landskap. Den här färden, ska jag säga att det återstår en 40 mil. Och den här färden kommer att leda mig fram till en utmaning. Inte en direkt löparutmaning, men en annan form av utmaning som faktiskt inkluderar det här vita snön som ligger och vintern som vi har. Jag ska fara iväg på en överlevnadsutbildning, vinteröverlevnad som det kallas. Den hålls i utav Sveriges överlevnadscentrum och en specifik person här som heter Ingvar Krancher, som har varit med och startat upp Sveriges överlevnadscentrum tillsammans med Lars Fält. Han är pensionerad nu, men still going strong så att säga. Och det vore mycket, eller det kommer att bli mycket intressant att höra och lära sig lite grann om det han har att lära ut så att säga kring vinteröverlevnad. Jag slängde in absolut det sista i bilen när jag hade lämnat barnen, de minsta på förskolan, och begav mig iväg. Jag är lite osäker, det är som en röra i bilen, men jag slängde med mig ordentligt med kläder. Och jag hoppas att jag då inte har glömt någonting specifikt som är viktigt. Programmet som sådant är ganska diffust och vi vet egentligen inte riktigt vad vi ska göra då. För det är lite grann utav själva grejen förstås, att det ska vara lite ovisst och man vet inte riktigt vad man ger sig in i. Men det finns ett par huvudpunkter i varje fall, och det är en gemensam middag idag då jag anländer, och sen då det sova i någon form av gympasal med tanke på corona, så sprider vi ut oss. Men det blir en innenatt. Sen då imorgon så blir det att fara ut, ta med sig de kläder man har, testa lite utrustning, skidor, se så att allting funkar. Och sen vid lunchtid så beger vi oss iväg. Och det sista målet vi får, det är då en frukost, har jag för mig. Exakt, det framgår inte riktigt. Så att därefter är det då fältmässigt. Och då är det sova i snöka, snöbevack eller vad det nu kan vara tänkas vara för någonting, snökojor. Och ute i terrängen. Har inga sovsäckar, inga liggunderlag, ingenting sådant med oss. Så det är spännande. Jag tänkte med detta se om det är möjligt att filma lite grann. Och så tänkte jag att ni ska få hänga med på den här resan. Så får vi se hur det går. Man kan säga att jag har passat på att hyrt utrustning. Alltså ytterskalet. Även skor och skidor med tillhörande stavar och pjäxor. Det är turskidor. Jag har för mig att det är Tegnäs-skidan vi lånar, men det är en Rottefellebildning, lite bredare modell. Så det ska vara stabilt och trevligt ute i skogen. Sen har jag för mig att det är Tegnäs stavar också. Jag är lite mer osäker. Under detta så har jag lite förstärkningsplagg. Jag har dels längst in mot kroppen så kör jag Aklima eller någon form av ullnätställ. Och jag väljer nätet för att av min erfarenhet så är det absolut bästa. Man sätter det längst mot kroppen och sen då kan man dra på sig vanliga långkalsonger, alltså underställs tröja och byxa på det. Då får man ett extremt varmt plagg redan där. Och sen då har man då ett vindtätt plagg, regntätt plagg utanpå som är möjligt att öppna och ventilera och så. Då har man
då är man liksom rustad. Sen gäller det att hitta någon form av förstärkningslösning. Och jag har med mig lite olika alternativ för detta. Och förhoppningsvis så kommer det att räcka. Dels har jag då förstärkning. Jag köpte någon faktiskt nu sista dagarna här. En Aklima boxers shorts typ. Som sitter ganska tajt och som ska vara värmande, ganska tjockt. Så. Sen på överkroppen har jag en på samma sätt jag tror det är en Full Power tjockare modell med såna här handcuffs typ fastsatta på den tröjan. Så det är också en förstärkningsdel som jag har. Sen har jag Taigas förstärkningströja, kommer inte ihåg, Thule tror jag den heter, och Thulebyxan som också är kort, men värmer då de specifika delarna som är väsentliga att värma, och det rör ju förstås då skrevet och låren och överkroppen då, där man har de vitala organen. I mössa har jag tror jag har med mig två stycken mössor, och det är lite tunnare modell, och en som jag ska ha då som är lite för varmare, som går ner över öronen. Den där varmare är ju tänkt att nyttja i samband med mindre aktiviteter, för har man en lite tunn mössa så kan man ganska enkelt lösa vattentätheten och faktiskt så att den tål ännu mer, när man sätter på sig huvan på den jacka man har, kapuschongen. Då har man så att säga löst mycket av den delen också. Jag tänkte jag återkommer lite längre fram här. Ja, det har börjat snöa lite grann, så vi får väl se. Väderprognosen har lovat nästan 20 centimeter idag och 10-20 imorgon. Det ska ju snöa en hel del, så jag hoppas att det inte snöar för mycket nu medan jag är på väg, så att det blir ett jobbigt före så att säga att transportera sig. Nej, men det här blir riktigt spännande och jag ser fram emot detta. Är en utmaning som faktiskt avspeglar det som komma skall. Där vi faktiskt har en plan på att göra en lite längre vinterstrapats. 2022 är tanken att på något sätt försöka göra en lite längre vinterstrapats. Och då är det väl på tiden att man faktiskt fräschar upp sina kunskaper kring det här med kyla och klädesplagg och så. För att sanningen att säga så har man ju som glömt det mesta, och man gjorde militärtjänsten då drillades man ju det här och kunde det, och man hade rätt utrustning. Men det är alltid bra att repetera och komma ihåg och påminna sig själv, vad är det som gäller egentligen, vad händer, hur mår man då man är ute och vistas i skogen och mark vintertid, och i det här fallet så är det ju faktiskt fjällmiljö vi ska vara i. Så det blir mycket, mycket spännande. Ja, men tjenare igen. Och nu har jag kommit en bra bit på väg. Jag har cirka 24 mil kvar. Och jag tänkte väl göra mig lite käk. Hade jag införskaffat en sån här. Det enda man behöver göra är att hälla i lite vatten, och så är det lite chili, styrka och så som jag faktiskt tycker om.
Så jag ska försöka dra i med den här helt enkelt. Jag använder mig av varmt vatten som jag har med mig. Och häller bara ner i den här. Termosen ska vi ha med oss i den här överlevnadsutbildningen. Kursen. Så, skruvar igen den. På med locket. Ska man sätta på det här för att låta det stå och verka en stund. Ja, då ska vi se om vi kan. Nu har det stått i, jag tror det är 3 minuter. Ska man hälla ut. Vattnet. Och därefter så ska man då in med det här. Jag kör med Triangas tidsspår. Ja. Det här ser ju lovande ut. Ja men tjenare. Nu är jag cirka lite mindre än 10 mil ifrån målet för idag. Då det handlar om bilkörningen. Och vi får se, jag anländer lite tidigt här nu. Det har gått bättre än vad jag trodde och jag har inte behövt stanna så mycket heller. Så att resan som sådant finns det inga direkta händelser eller så som har sinkat på något sätt. Måltiden satt bra. Jag fick i mig lite kaffe och mat och bröd på det. Så nu är det bara liksom att köra på. Vägarna är fina, jag har inga fordon framför mig. Det är lite snö som virvlar upp. Om jag hade haft någonting framför mig. Men som tidigare så var det lite mer som virvlade upp. Snön ligger kvar här, men det känns ändå som att det inte är mer här än vad det är hemma vid. Det till och med känns nästan ibland som att det är lite mindre på vissa ställen än vad det är hem. Men då har ju i och för sig snön också virvlat fram ordentligt och snöat ordentligt i kustlandet. Så kan det vara, men det är mycket vackert. Snön ligger ju precis och snön ligger ju på träden. Fantastiskt läckert. Hoppas att det får vara kvar så här, så att den fantastiska miljön. För det är ju så någonstans att då det trillar ner så är det inte lika fint. Då får vi se, som sagt, det blir någon form av gemensam måltid. Vad det kan tänkas vara, ingen aning. Och faktum är det att det är ju det sekundära. Jag är ju inte här för att äta mat. Jag är här för att få lära mig nya saker. Och då spelar det inte så stor roll vad det är för någonting jag äter. Har svängt av från Östersund. Jag behövde ju aldrig fara in i Östersund eftersom jag tog inlandsvägen här. Och har svängt av, så nu viker jag av mot Norge helt enkelt. Åre och de delarna av landet. Så det var det. Nu ska jag återgå till körandet. Ha det bra så länge.